Petur, Finnur, Espen, Kjarstan og Torspen. Til nøvnene av teimen fem, fule sjånlagerne og i Ålesukke kabarettene i år. Vi fikk til tvær tæra Mikko Morgnen til å ha fire reikingene våre i hattene og har en frum framførselene Mikko Kvalte. Hva stendt du for skåten i år? Altså, det er samme personer som har vært fremme i fjellmiddelen her i førjen. Og vi det som sagt, bare, vi gjør den enda spekling av tog som vi har vært fremme i førjen. Og det er som vi har tidligere paddel og det är faktiskt fullständigt utföljande som har skrivit åka kabarett. Kunde du tänka något döme eller då? Jo, alltså vi kunde nämna något nöjn. Alltså, hans fru är hans. Han är inte politiker, men han är så vi och vi har... Det är för sminkar jag har med det nog, politiker. Det är presidenter då. Ja, han är presidenter den här. Han är god. Han är god, ja. Han tar all möjliga, ja. Ja, han är vi och så är det väl Eivor Polstötter. Och så glömmer Lökman helt det kanske. Lökman är vi. Eller helst, just ja. Det släpps ju undan. Det släpps ju undan? Nej. Men det är så nekv alltså. Vi tar inte älskar allt. Eller, jo, vi tar det men vi vill ju själv. Det bygger nästan allt i Danmark. Är det inte riktigt att gärna kabarett om förr skvidskifter till att det inte är livet eller att det spick vi är i gärna ställen? Kanske. Eller, jag vet inte, vi var så nervösa för det här. Det har varit gångt. Men i vägen så kanske sådär att vi tar från en öron perspektiv vid det här att vi... Ikke inn i ui, tog som det her som det hendte, men vi liksom hittet det utanfra og inn. Og kanskje på tammatan kunne djeva det i en ære dimensjon. Vi synes jeg mer kanskje objektivt på det, utanfra. Det er standard, liksom, vi er utanfra, hittet et og askår. Ja. Vi er ikke eplene i grøytene, vi er kokkene. Men det skal ikke være noe løgn, at vi har nødt til å spørre dere om fire, og løgn til kanskje hittet noen gamle aviser i kjøkkenet, og da vi kommer hjem, for jeg vet liksom, hva var det akkurat som hendte? Nemlig. Det är nästan som nek som händer förr som det inte skriver när kom. Gustav ska gänga sig så det är att spela kabaretten för att tid film kunde säga att han hade spelat att kabaretten är väl välhetna. Ja, helst skulle det komma folk. Så vi så har vi vetat om välhetna. Och helst skulle jag sen flänna. Det är det viktigaste att säga det igen, men det är just det är nog att det viktigaste som är. Det är nog att låta och att det glädjen att sitta i en rum och pusha att sitta och slå sig själva i löning för att dodge grejen. Man bara sitter vid en smidlig och damar till som fyra gånger ser pallen. Ja, och kanske till att det, färg, att det kommer utifrån så är det här det är en smidl och kanske ägst att det följer sig under, ja men så stäckt det för sig. Alltså är det verkligen, är det verkligen så längt ute som det samfället är kommet? Ja. Har du sett något mörsk av dig att du har tränat att göra? Vi har ångar hämningar. Det har vi alltid haft. Det har vi inte samlat i Eboet. Det var fem föräldrar som har mist hämningar i landet. Ja, det har vi. Det har alltid hänt. Alltså det tänds med sottligt. Vi tar det att göra och säga allt. Men det är nog så fulor. Det är nog så fulor. Hicka ett finner. Hicka ett väspa. Han är pervers. De spelade samman i 2003. Hvor är månaden av kabaretten i år och så i 2003? Vi där finns ju ölbok, vi där finns det. Hentjepopper och hentjereiv och... Det är bara jag finner som jag finns det faktiskt, ja. Jo. Men annars så... Vi där finns ju röntor, först och främst alldeles det. Vi där spelar sina kabrettar. Det är det man ska lära till en process som man ska lyckas sätta sig i allt gör. Ja. Och det är fyra månader att vi där är här på en fyrs. Du fick några ätfinningar senast i 2003 i Tävlan om att man ska vara så ful att jag skrev dig. Vant du att få avkörningar att du gör? Det är givet du kör. Det är riktigt. Jag tycker att jag skulle först säga att hon är för ful. Att han var väl de som har underkänts på att mata själv och släckte utlivas sin egna sexualitet. Det är jävla vanligt att säga. Det är vanligt argument för ful. Hvor är inte ful? Hvor är privatliv? Vi kan bara paddla. Jag tycker att det är det. Och de som kommer vid ett eller annat. Jag tycker att det är de som flänar mest. Och det är inte det. Nämligen, det är riktigt. Det är helt säkert, alltså. Det är rakt in i. Vi får inte göra så att vi bara tror att de i stammar tar ful. Det är aldrig. Nej. Så det tar bara i kabarettene.